Hej, Sofie från Wikimedia Sverige. Du har precis varit på den här en dator per elev, men var finns innehållet? Hur tycker du att det gick? Jag tyckte det var intressant. Skolfederationen är inte min expertis alls, ska jag säga. Men det är intressant just den större frågan om digitaliseringen i skolan. Så att det var givande, absolut. Det var intressant att ha deltagare med så olika perspektiv. Mm. Är det någonting du kommer bära med dig in i ditt arbete med Wikimedia? Ja, absolut. Speciellt tänkte jag på det förlags... hon som representerade förlagen. Det var mycket intressant där just om priserna för kunskap och ja, att man betalar för en viss typ av innehåll. När då mitt perspektiv bygger mycket på det, den fria kunskapen. Mm. Om vi tar, varför är internet viktigt i skolan, tycker du? Mm. Alltså i grund och botten tror jag det handlar om demokratisering. Det handlar om att så mycket material är tillgängligt på internet. Och för att bli en fullvärdig medborgare i vårt land så behöver man veta hur man ska framförallt filtrera informationen. För jag tror inte det är en brist på information som finns. Utan det handlar om att kunna filtrera det som är viktigt från det som är mindre viktigt. Och det är en kunskap som borde läras ut i skolan. Mm. Hur tycker du att man skulle kunna arbeta med internet lite mer konkret i skolan? Tycker. Det är många som tycker mycket. Så jag vet inte om jag ska tycka så mycket. Men jag tror däremot, ska jag säga, att det handlar om inspiration. Att man själv känner sig bekväm med att arbeta med digitala verktyg och att man själv förstår att det skapar möjligheter, eller att det kan skapa möjligheter, ska jag säga, snarare än att det är hinder. Så jag tror det handlar om att pedagoger och rektorer och även politiker på kommunal nivå känner sig trygga med att det är en möjlighet. Mm. Hur möter ni på Wikimedia motstånd från skolan och sådär? Du nämnde lite under här under panelen. Skulle du kunna utveckla det lite? Mm, absolut. Den främsta kritiken handlar ju om att Wikipedia, det som står där inte stämmer. Materialet är falskt. Och jag kan ju inte säga att det inte är det. För att till viss del så bygger en del material på att människor skriver utan källhänvisningar, utan referenser. Men å andra sidan så bygger det på att alla kan gå in, alla kan redigera. Så det är en inbjudan då till de som upplever att det inte är bra att ändra, att förändra, att hjälpa till att skapa den här kunskapsbasen som är helt fri och tillgänglig för alla. Så jag tror återigen det handlar om tillgänglighet, att det finns möjligheter, tekniska möjligheter att använda det. Men framförallt ens egen attityd och ens mindset. Varför är det här bra? Varför ska jag bidra? Hur är det här en del av demokratisering för elever och för pedagoger? Mm, härligt. Men om man tar då en sån sak som Webstjärnan exempelvis, vad tycker du om det och sådana initiativ? Så som jag har förstått Webstjärnan så handlar det ju om att hjälpa till att digitalisera skolan, och man bedriver tävlingar och så vidare, och man uppmuntrar elever och pedagoger. Jag ska säga det lilla jag har hört och det lilla jag vet tycker jag låter otroligt bra och otroligt givande. Jag tror man behöver en push, jag tror man behöver en klapp på axeln och jag tror man behöver inspirerande, konkreta exempel på vad man kan göra när man känner att man är ute och famlar i mörkret, som vi alla känner ibland. Och där tror jag att det är viktigt att ha de här exemplen som ni faktiskt lyfter upp. Härligt, tack så jättemycket. Tack själv.